Nej! Helvete! Hej allihop och välkomna till det här avsnittet av Gör det med RV. Hoppas allting är superbra med er som vanligt. Med mig är det också bra. Inga problem. Idag ska vi köra första experimentet på kanalen. Nu ska vi göra en lite roligare sak, lite mer avslappnat. Inte någon guide utan, ja, kanske en guide ändå, men mer en vägledning. Och jag tar det här tunga straffet. Vad händer om bilen går sönder? Idag ska vi i alla fall testa att tanka bensin i en dieselbil. Jag tror att många där ute har en stor skräck och fara för vad som händer när man gör det här. Jag tror att vissa där ute har dessutom provat på det själv och har era egna erfarenheter vad som hände när ni gjorde det här. Jag själv har också gjort det i en S60 2004, en D5. Den stannade kan man säga, fick köra innan på Volvo. Nu har vi ett ypperligt tillfälle att testa på den här bilen. Den här bilen har redan gått in på reserven på tankmätaren. Det är 60 km, 6 mil till tom tank. Så nu är det dags att tanka den här bilen. Nu kommer vi åka och spilla i lite bensin av misstag. Så nu åker vi och letar upp en mack där vi kan testa det här experimentet. Ska vi köra OKQ8 kanske? Det kör vi. Se, har de diesel här eller? Ja, då där är den. Nej, vi ska tanka bensin idag. Va? Det blir lite overkligt här. Ska ni få se allting. Det är ganska tomt i tanken. Vi har 6 km till tom tank. Det här är kanske 4-5 liter diesel kvar i tanken. Så det kommer bli i princip bara bensin i tanken. Ja hörni, som sagt, nu har ni kollat här. Det är ingen bluff där. Det är tomt i tanken. Den helt fungerande V70. Nu slår vi i bensin i tanken. Får man tycka hur galen den är, så ska vi testa det här. Kanske skär ihop hela bilen. Då var det ingen bra idé alls, ska jag säga. Då kör vi. Nu kör vi bensin. Som ni ser här så är det ganska glapp på att tanka bensin i en dieselbil, så det är ganska enkelt. Det går inte att tanka diesel i en bensinbil för att det skulle liksom, då är munstycket för brett för att gå ner i bensinhålet. Men det här går hur bra som helst att tanka bensin i en diesel. Då kör vi. Nej! Helvete! Fan! Nu har jag slagit i... Ja, som ni ser här, 15,22 liter, 239 kronor och 56 öre med bensin. Det var typ 5 liter diesel kvar i tanken, nu har vi tankat i 15. En enkel uträkning betyder att det är 75% bensin i den här nu och 25% diesel. En ganska stor koncentrering med bensin. Nu är det bara att slå igen här och testa vad som händer. Jag tror inte vi kommer speciellt långt. Och så tänkte jag själv att vi slår i en dunk också med lite diesel. Vi fyller upp 20 liter diesel. Så om man stannar nu i bilen ska jag testa i första hand och hälla i diesel och se om man kan späda ut allting och få se om bilen går att köra igen. Fungerar inte det, ja, då får vi typ elda upp bilen, kasta den på tippen eller typ ringa en bärgningsbil. Så där då, nu kör vi. Nu har jag nollställt trippen. Nu är det bara ut och gäsa lite. Jag tänkte vi ger oss inte ut på någon E4 för att jag är ganska säker på att bilen kommer stanna. Jag tror att den kommer att börja brinna kanske. Vem vet. Men vi kör lite på landsväg och sånt. Vi vill ändå komma upp lite fart. Gör det med RV, det är miljöföretaget i tiden. Han låter likadant fortfarande. Ja, nu har vi kört 200 meter, nu börjar den redan rycka. Vi kommer inte komma långt alls innan den här kommer stanna, känner jag. Jag kan säga en sak, vi har redan fått en riktigt oekonomisk bränsleförbrukning. Han ligger på runt 3,7 liter milen bara man kör lite lugnt där. Så det märks att bilen går jättetungt. Full gas. Ja, det går fortfarande. Nu har vi kört 1,1 kilometer. Nu börjar han rycka ännu mer. Vi stannar och kollar hur motorn låter om vi öppnar huven. Han går liksom... Men den tuffar på tillräckligt fortfarande. Vi fortsätter mot familjesemester mot Vemdalen. Nej, vi kör. Nu börjar tomgången gå ner till 700 varv per minut. Så att nu går han tungt. Fast det är ju bara gasa på, han går ju fortfarande framåt.
Då är vi uppe i 4,6 kilometer. Bilen går fortfarande. Lite ryckigt, men alltså det är inget problem att komma upp i fart. Nu ligger vi 80, ligger vi 90. Inga problem. Är det så sjukt att en sån här Volvo D5 08 klarar att gå på bensin? Ja, det vet vi inte än, men då blir jag verkligen både överraskad och förvånad. Nu gör vi så här, nu går vi ut på en stor väg på E14 och kör, för att vi kommer inte kunna få någon mil på småvägarna, så att vi får gå ut på en stor 90-väg och testa vad som händer. Jag vet inte fan om man kommer stanna alltså. Det räcker inte bara att köra några kilometer, för det kommer man inte kunna avgöra någonting på. Så vi får upp lite fart här. Vi lägger oss i en 70, 80, 90 och så testar vi. Nu är vi uppe i 9,3 kilometer och alltså den går hur bra som helst. Nu är vi nere på en förbrukning på 0,8, så att det verkar ju gå ganska optimalt där. Helt sjukt. Helt sjukt. Helt sjukt. Helt sjukt. Man kan ju inte direkt påstå att den har hög bränsleförbrukning, så att det kanske är lite ekonomiskt att köra på bensin i en dieselbil. Vi ligger 80 och har en förbrukning på runt 06-07. Nu är vi på väg ut på E4 i alla fall. Nu ska vi testa i 110 km/h. Klarar han av det här? Det får vi se. Nu är det så här, nu tog det upp batterier i våra trådlösa mickar, så vi har filmat typ 5-6 klipp, material säkert en halvtimme, kört flera mil, ljudet är helt borta. De har bara kastat bort. Vi får blåsa upp macken nu jättesnabbt med en annan bil, köpa batterier, sen fortsätter vi igen. Det är sånt som händer, det är ingenting att surra över. Vi testar också att ge på lite gas, se om den klarar av att gå i högre hastigheter. Ja, nu är vi uppe i 100, han piskar på rätt bra. Nu ska jag inte köra något fortare för att jag är ett föredöme för er som kollar. Och när man är på YouTube måste man sköta sig. Jag kör aldrig för fort annars, bara den här gången på kanalen. Vi kör typ tills han går upp på 5 mil, vi har 4,2 nu. Har inte hänt någonting inom 5 mil eller att han stannar eller så, då får vi typ anse det som klart. Alltså nu har han gått 4,4 mil. Den rycker. Hela tiden rycka när jag liksom håller jämfart. Men han klarar ju liksom att öka och allting och då slutar han rycka. Det är bara när man liksom håller jämngas. Det här är jätteskumt. Alltså vi har kört långt nu. Det är en väldigt stark koncentration av bensin. Säkert inte bra för motorn här. Det här är knappast, men bilen går ju, den låter inte så konstigt. Det luktar lite konstigt ibland, men det kommer från katalysatorn. Det är liksom, på lång sikt kommer man förstöra katalysatorn, men inte av det här lilla. Det blir fel förbränning där inne, det är därför det luktar. Känner du igen mig från YouTube? Känner du igen mig från YouTube? Han kände igen mig. Nu slog vi om till 5 mil. Vi har kört 5 mil nu på 75% bensin i tanken. Nästan bara bensin. Helt otroligt. Nu luktar det illa. Luktar typ fis eller kogödsel. Eller hur? Ja, nu låter han ju som en Grolle eller en Massey Ferguson, typ en jordbrukstraktor med enstånkare som bara liksom går på kultändning typ. Så att, men vi har kört 5,3,5 mil nu och den har gått. Vi får anse det här som att vara klart. Det går att köra i alla fall den här modellen på bensin i princip. Nu låter den som sagt jätteilla. Nu stänger vi av den. Vi testar om den går att starta i alla fall. Den går igång. Ja, vi går in och köper lite grejer här så vi kan spela i tanken och försöka göra det bästa av situationen nu. Köper vi lite olja som vi kan stå i tanken tillsammans med diesel. Jag tänkte försöka göra det bästa av situationen nu, vad ni kan göra. Jag menar, så här länge kör man inte heller om man skulle märka att man har tankat fel. Förmodligen så direkt när man märker att man tankar fel kanske man gör någonting åt saken. Jag tänkte testa nu om det fungerar att fixa det här själv istället för att lämna in den för dyra pengar och tömma på verkstad.
Och jag vet att jag kommer få kommentarer nu att dieselpumpen går sönder, spridare går sönder, allt går sönder, kolvar, vevstakar. Ja, om man kör så hela tiden så. Men den lilla stryk som man tar nu, det tror jag inte är någon fara. Nu ska vi försöka fixa det här och hälla i lite tvåtaktsolja tänkte jag, så att vi får riktig smörjning. Nu tänker jag i alla fall göra det bästa av situationen. Nu ska ni få se vad jag tänker göra. Här har vi diesel som vi köpte och så har vi även tvåtaktsolja syntetisk. Så vi öppnar den här. Nu har vi 1 liter tvåtaktsolja i den här. Det är samma olja som man kör i skotrar, mopeder, båtmotorer. Det här borde ge en riktigt bra smörjning för motorn på den dieseln som vi kan hälla i nu för att få det här att bli bättre. Det här är inte så ofta som man gör det här eller tanka dunk i bil. Sådär, nu har vi tankat upp. Nu lägger vi in den här och så provar vi kör igen. Så man startar i alla fall till att börja med. Yes. Nu kör vi så får det blandas runt lite. Se om det blir bättre. 1 minut efter vi tankar i 20 liter diesel. Nu går bilen helt normalt igen. Nu ska vi ut på E4 och trycka på lite. Kolla här. Här har vi typ smutsigaste bilen jag någonsin har sett. Åh jävlar. Vi gör så här. Vi spiller i full tank så vi får helt full tank med diesel. Då borde det vara helt safe. Sådär, nu går bilen kanon igen. Det är full tank. Det finns inte en tillstymmelse till spår efter att jag har kört med bensin igen. Han går helt perfekt. Jag ska säga att den här gången har det gått jättebra. Nu är det så här, jag råder er att inte göra det här. Det här är ingenting jag tycker att ni ska göra och börja köra bensin i bilen. Utan jag har visat worst case scenario. Nu tog jag smällen ifall den skulle gå sönder. Ta inte det här som att ni ska testa det hemma. Hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Tryck då på gilla-knappen, tummen upp. Och glöm heller inte att gå in och trycka på prenumerera så ni följer med på kanalen i framtiden. Vi är som sagt bara 25% av de som kollar på videorna jag har som prenumererar. 75% prenumererar inte. Hjälp mig fixa det där så att jag får mer prenumeranter så jag kan fortsätta det jag gör. Det är trots allt så att det baseras lite på hur många prenumeranter man har, hur mycket man kan tjäna på det här. För det är inga stora pengar man tjänar på annonser, jag lovar er. Jag tror att 1 miljon visningar ger ungefär 15-20 000 i annonsintäkter beroende på valuta och vilket land man bor i. Då kan ni räkna ut hur mycket jag tjänar på en video som har 20 000 visningar. I alla fall så, ha det jättebra där ute. Snart ses vi igen. Hej då! Hej då!